Välkommen till Linnés YouTube-kanal. Det var en liten melodi ni fick. Kommer ni ihåg förut att det var de här filmerna? Och de här filmerna. Som jag frågade är hur många filmer jag har sammanlagt. Kommer ni ihåg det? Bra. Då vill ni säkert veta vad ni var. Vad är det för svaret? Och det är 282 filmer. Väldigt många, va? Det är väldigt många. Men jag fick några filmer här i julas mellan de här raderna. Vissa har jag ju köpt. Men annars är det de här ni ska tänka på. De siffrorna. Och hoppas ni är nöjda med svaret nu. Men jag tänkte bara säga till er några saker. Nästa gång kommer jag göra någon annan film. Och jag vet inte vad för film. Men det får ni avgöra om ni kommenterar den sidan. Där nere, om ni vill. Vad jag ska göra nästa gång. Så ni får ha lite melodi när ni lyssnar på det här.